ha den tomte. Nästan som en modig ikon där på väggen i gulblå. Ja. Jag passar inte den här typen av miljö, så det är ju inte... Det är konstigt. Fantastiska trädgårdsmästare Madeleine Molny. Mm. Här driver vi upp själva. Här är den. Ja, precis. Den här gröna här. Ja, det är perfekt. Ja, det är det. Nu har vi planterat